Tjena Pike Nights! I det här avsnittet så tänkte jag att vi skulle kolla på en betestyp som är en av mina absoluta favoriter, nämligen små jerkbaits. En typ av bete som har gett sjukt mycket gädda och som jag tycker är jäkligt roligt att fiska med. Så nu kör vi! Om man ska titta på definitionen av små jerkbait så brukar jag definiera dem som jerkbait som är under 14 cm långa då. De får gärna väga under 50 gram. Det är ett av de beterna som jag har valt ut som väger mer än 50 gram. Men det är ganska lite, det är 53 gram, så den ligger precis i gränsen där. Men i alla fall, någonstans under 14 cm och gärna under 50 gram. Då definierar jag det som ett litet jerkbait. Av alla de jerkbait som finns då så har jag valt ut 5 stycken av mina absoluta favoriter. Och det är de som är samlade här då. Först ut av dem så har vi Buster Jerk 2. Ett bete som jag har fiskat med jättelänge och många som följer mig vet säkert om att det är ett av mina absoluta favoritbeten. Right, då har vi betet som i stort sett är synonymt med Pike Nights ibland. Nämligen Buster Jerk 2. 12 cm, ungefär 40 gram, jag tror de väger 37 gram, de här är sinking-versionen. Jag kan skriva in exakt vilka det är, men någonstans runt 40 gram, 12 cm. Så har vi Buster Jerk 2. 12 cm är en väldigt vanlig längd på sådana här små jerkbaits. Och 3 av de 5 som jag har valt ut är precis i den längden. Superlätt att fiska med, kastar jättebra och har verkligen gett ett superfiske vid vissa tillfällen. Speciellt på antal då. Ta jag den jävla istället. Pang! Det var inga tveksamheter. Såg du spöspetsen? Ja, jag såg det. Det var så här, boom! Oj, jäkla fin färg alltså. Och fenorna. Whoop. Det är det bete av de här som jag faktiskt har den största gäddan på också. Och det är en gädda över 9 kilo då. Och det är på Buster Jerk 2 i färgen Pike. Efter den så kommer vad ska man säga, en runner-up och en väldigt stark konkurrent till mitt absoluta favoritbete bland små jerkbaits. Och det är Daivas Lazy Jerk i 12 cm utförandet då. Väger också runt 40 gram eller prick 40 gram till och med. Kastar bättre än vad Buster Jerk 2 gör enligt mig i alla fall. Och har lite mer rassel i sig. Som sagt, kastar jättebra, så det är ett av mina beten som jag verkligen plockar fram när jag kör från land. Då är Lazy Jerk och det tredje betet som jag kommer gå igenom klara favoriter. Det är okej. Ja, den är helt okej alltså. Fan vad kul. Ja. Ja, jag var Lazy Jerk. Gädda gillar gädda. När vi ändå börjar prata om landfiskare, då är ju det tredje alternativet bland de här, och det är den 10 cm långa Salmo-sliden. Väger ganska mycket om man jämför längden, så det är det, vad ska man säga, kortaste av de 5 betarna jag har valt ut, men det är det som väger näst tyngst. Så det väger 46 gram och då kör jag de här i sinking-utförande. Jag tycker sinking är bäst att köpa, för då kan jag bara jerka uppåt och fiska ganska grunt ändå. Så jag rekommenderar 10 cm i sinking-utförandet om det är så att man ska köpa någon av dem. Kastar som en pil, den är ju i stort sett pilformad, så den kastar hur bra som helst. Tar vi någon? Ja, jag tror det. Åh jävlar! Åh, vilket hugg! Såg du? Det var liten, men jävlar vilket hugg! Alltså, samma slider. 10 centimeter. Kastar ju som en kanon. Pang sa det bara. Riktigt fin liten skärgårdsgädda. Så.
Nästa bete, det är inte så många faktiskt som har hört talas om. Det är Savage Gear Freestyler. Det här är ett bete som är 13 cm långt. Det väger 42 gram tror jag. Bra en lista med grejerna. 42 gram! Det här är specialmålat. Jag har målat om det här själv i, jag kallar det för en sån här spoonjurk, att det är glitter på ena sidan och färg på den andra. Man rullar rätt bra i vattnet, så därför har jag gjort den här grejen bara. Men den här finns ju självklart att köpa i, vad ska man säga, normala färger från Savage Gear då. Så Savage Gear Freestyler, 13 cm, väger 42 gram. Många som har svårt för de här i början. Man tycker att de går lite konstigt och väldigt pinnigt i vattnet. Men när man får till fisket med dem så kan det vara helt magiskt faktiskt. Så vi testar och ser om vi kan få en på den här. Bättre. Alltså, Savage Gear Freestyler. Nu har vi fått gädda på alla 5. Beten du ska på. Ja. Pang. Oj. Man får på egen färg också. Jättefin i färgen. Oj. Sist ut, och det bete som väger mest då, det är Rappalas Twitch and Wrap i 12 cm utförandet. Jag tycker Rappalas färger på deras Pike-serie är bland de bästa färgerna som finns på marknaden faktiskt. Och den här i Scaled Roach som den heter är en av mina favoriter. Så Rappala Twitch and Wrap i den här Scaled Roach-färgen är någonting som jag starkt rekommenderar att använda. Nästa bete är Rappala Twitch and Wrap och ja, Mackan använder samma bete, så den klippte den precis. Ja, den är ju helt okej den här fisken. Superfin. Ja. Där har ni en Rappala, den har fått en hel del hugg alltså. Ja, det är en avkrokare. Ja, jag är ju förberedd så. Som ni märker så är 12 cm ett väldigt vanligt mått på de här mindre jerkbaitsen. Och är det så att du skulle vilja bygga ett eget jerkbait i den här mindre storleken, så skulle jag starkt rekommendera att du siktar på någonstans mellan 10 och 12 cm. Det är en typ av längd som har funkat superbra för mig och uppenbarligen någonting som många av betestillverkarna väljer att använda också. Är det så att du har någon favorit bland de här mindre jerkbaitsen, alltså något typ av bete som är under 14 cm och gärna väger under 50 gram också, så får du jättegärna skriva det i kommentarerna. Jag kan garantera tänka mig att det är flera som har Westin Swim till exempel som en given favorit, och det har varit ett favoritbete för mig väldigt länge. Men jag fiskade så mycket med Westin Swim så att jag faktiskt tröttnade på det. Så det handlar inte om att det betet inte är bra eller minst lika bra som de här betena som ligger framför mig idag. Det är bara det att de här betena fiskar jag väldigt mycket med nu och jag trivs väldigt bra med de här då. Stort tack för att ni hängde med. Ni vet att det läggs upp nya avsnitt varje måndag klockan 4, så ni är varmt välkomna att prenumerera och klicka på den där notifieringsknappen. Som alltid, ta hand om er, ta hand om fisken och en fortsatt trevlig vecka. Tja! Ska vi bara vänta på att den... Det här som är det bästa när man inte kan filma i Shimano-studio längre. Då får man sitta med all skönans ljud. Som en polishelikopter nu som säkert är från sjöräddningen och ska landa på den här bryggan precis bredvid oss. Intermission som det heter i teatervärlden.